Snorri, hann Snorri er ekki bra. Þetta er hann Snorri hann hér. Nå, som alla vet så har det varit en relativt svår säsong för lagets del och började helt okej i de första matcherna och vann några och sen har vi haft en tung och svår förlustperiod där i december, januari så att. Ja, det var en hård och tajt duell och förlorade 5-4. Vi hade ju nog lägen att vinna den här matchen, så att det harmar nog att vi förlorar. Det ska vara de viktiga poäng med tanke på den här bottenstriden som vi ligger i nu på tillfället. Det är en viktig match som alla andra varit här tidigare. Imorgon så är det nog att 3 poäng ska vi ha. Och det måste vi liksom försöka få, vare sig vi vill eller inte. Att det är nog bara att lägga allt i blöt och kämpa på med det laget vi har på fötter imorgon igen. Se sen vad slutresultatet blir. Imorgon tror jag att det är Patte Juntunen som gör sitt för säsongen första lagets första mål imorgon. Ja, i dagsläget skulle jag nog säga att det är Jari-Matti Latvala och genom tiderna så är det nog nästan Markus Grönholm som tar. Hifki. Eknes. Ralli. Pizza. Ja, vår. Jag hoppas att imorgon igen, fast det är bortamatch, att så många som möjligt kommer på plats, så är viktigt. Det är en viktig match för oss alla imorgon.